Du vet om det. Ett lysande exempel. Vad har du gjort den här veckan? Det har varit derbyveckor och fotbollsallsvenskan i Stockholm. Mycket testosteron, mycket unga killar som är aggressiva. Där vill jag vara och tänja lite på gränserna. Spännande. Derbyvecka i januari, bara en sån sak. Det här låter otroligt spännande. Vi tar och tittar på det. Så här spelar du Töm baren. Välj en dag när det är fotbollsderby. Hitta en bar där några supportrar sitter och super. Klä ut dig till motståndarsupporter. Gå in på baren och säg något dumt. Ju fler som jagar dig, desto högre poäng. Spring! Fitta! Yeah.